Stora gäddor, de är gamla och sluga. De har blivit stora av en anledning. Och för att lura en riktigt grov gädda så krävs oftast någonting alldeles extra. Men jag har några riktiga favoriter som jag lyckas fånga stor fisk på år efter år. Och nu ska jag visa mina bästa tips för exakt hur jag riggar de här betena och hur jag fiskar dem. Så att du också ska kunna pröva mina favoritbeten och få en riktigt god chans att fånga en riktig krokodil. Mitt absoluta nummer ett favoritbete när det gäller att landa grov gädda år efter år är Abu Garcia Svartsjunker McPike i 25 cm storlek. Det här är det betet som jag tycker om att fiska med allra mest. Just för att det passar lika bra i varmt som kallt vatten. Under dagtid som i skymning. Oavsett om det är grunt eller djupt. Det går alltid att anpassa det här betet till den rådande fiskesituationen. Och det är dessutom ett stort bete. Så även för en riktigt grov gädda så är en 25 cm McPike ett skrovmål som de gärna ta chansen på om det bara presenteras rätt. Och vad det gäller McPiken så är faktiskt det första som jag gör oavsett vilken färg jag tar upp är att känna på McPiken. För det är så att olika färger, de kan vara olika hårda. Och en sak som har väldigt stor inverkan på hur betet simmar är till exempel hur varmt det är i vattnet. Är det så att ni är ute och fiskar på sommaren och det är 20 grader i vattnet så kommer det här betet att simma annorlunda än när ni fiskar på vintern och det endast är någon plusgrad i vattnet. Vilket gör att gummit blir mycket stelare och betet rör sig på ett annat sätt. Så det första jag gör när jag tar upp en McPike är att känna hur den känns i gummit. Och när jag riggat den så testdrar jag den i vattnet. Och sen så drar jag i gummit på olika ställen om jag vill förändra gången på det. Ofta så simmar McPiken lite stabbigt när den kommer ur förpackningen. Men vill man ha en mer slingrande, mjukare gång kan man till exempel dra betet i stjärten. Så simmar det lite mer sävligt och mer långsamt. Och ofta så anpassar jag McPiken alltså genom att tänja det beroende på om det är sommar eller vinter. Och jag väljer ofta den hårdare gången på sommaren medan jag väljer en mer mjukare, slingrigare gång på vintern. Och det handlar också om att jag spänner ut betet och tänjer ut det för att kunna fiska ännu långsammare med det. Att fiska en 25 cm McPike är väldigt enkelt. Det är ett bete som i princip fiskar sig självt. Och det jag gör är att jag ofta tar hem betet långsamt till medelsnabb vanlig hemtagning. Och gör täta spinnstopp med varierande längd. Allt från kanske ett jättekort stopp till ett stopp som varar ett par sekunder. Och ibland så kanske jag gör att jag trixar lite och knycker lite med spöt eller drar hem den lite snabbare med veven ett par gånger. Men i grund och botten så gör jag ingenting annat med McPiken än att faktiskt veva den. Och det är så jag fiskar den egentligen hela året. Det här är ju ett ganska stort bete som är en riktig munsbit för stora gäddor. Är det så att gäddorna bara är lite hungriga, de är lite sugna så kommer de se det här som ett riktigt skrovmål. Och bli väldigt sugna på att ta det. Och jag tycker som sagt att McPiken fiskar oerhört bra året om. I allt från riktigt kallt till varmt vatten. Och det är det betet som jag egentligen använder som allra mest när jag ska fånga riktigt grov fisk. För det visar sig gång på gång att stora gäddor, de kan verkligen inte låta bli det här betet. Är det bara så att man lägger tiden med den stora McPiken. Och sedan istället fokuserar på att hitta platserna. Där de här stora gäddorna är så når man väldigt stor framgång. Har man en 25 cm McPike på och bara fiskar hem den ganska långsamt med täta spinnstopp. Då gör man inte fel. Det är en medicin som väldigt ofta fungerar för riktigt grov gädda. Till 25 cm McPike använder jag i princip enbart Abu Garcia Svartsjunker Stingers i storlek 3-0. Och när man köper de här stingersen som kommer i två pack får man också med sig shallowskruvar. Och vad det gäller McPiken så fiskar den egentligen bara på två sätt. Det ena sättet är med shallowskruven vilket är väldigt väldigt simpelt. Man gör inget annat än att man skruvar in shallowskruven i nosen på betet. Och i det här fallet så har jag
kortat ner shallowskruven lite. För att jag har ett litet annat trix som jag brukar använda den till också, som jag ska visa snart. Men när man har satt i skruven i nosen så kan man bara ta och aptera på stingersen. Och den här stingeruglan, den ska ju vara, sitta hela vägen fram här vid shallowskruven. Och sen så trycker man bara i de här spikesen som de kallas. Och så trycker jag i krokspetsarna väldigt, väldigt försiktigt. Så att det blir lätt för kroken att lossna om en gädda hugger på bytet eller på betet. Så att krokningsfrekvensen blir bra. Och så här riggar jag alltså en 25 cm McPike när jag ska fiska betet riktigt grunt. Eller när jag ska fiska betet riktigt sakta, som jag gör ofta under vinterhalvåret. Då är det ofta den här riggningen som jag använder som allra mest. Och när man har betet med shallowskruv och bara vill komma ner en liten, liten bit, då brukar jag använda mig av päronblyn. Lätta päronblyn på sig 3 gram, 5 gram, 7 gram och sätta fast i beteslåset istället för att rigga om betet hela tiden. Vilket tar onödigt mycket tid, tycker jag. Så det här är en supertackling för framförallt vinterhalvåret och när du ska in riktigt grunt. Den mesta delen av tiden då brukar jag använda McPiken med jiggskalle. Jag använder alltid Flex Pikehead från Berkeley i storlekarna ungefär 10 gram till 20 gram. Jag fiskar sällan väldigt lätta jiggskallar och jag fiskar väldigt sällan också tunga jiggskallar. Jag tycker det här betet trivs bäst någonstans mellan 10 och 20 grams jiggskalle. Och när jag sätter en jiggskalle i en McPike, så det första jag gör att sätta jiggskallen utanpå betet och ta ett litet mått på ungefär vart kroken vill komma upp ur jiggens kropp. Sen så brukar jag rispa lite med jiggskallen i gummit för att måtta ut att jag ungefär det där jiggskallen ska upp. Och sen får jag in kroken i jiggens kropp, går hela vägen till mitt lilla märke och apterar jiggskallen i kroppen helt enkelt. Och det de flesta gör nu, det är att limma fast den här jiggskallen ihop med kroppen. För att annars när beteslåset sitter här i jiggskallen och en gädda kommer och drar i betet, så drar gäddan väldigt ofta loss jiggen ifrån jiggkroken eller gör så att jiggen förstörs. Och då kan man som sagt limma den. Jag tycker själv att det är väldigt bökigt att limma jiggar på jiggkrokar. Och det går inte särskilt bra om man har fiskat med betet på sjön till exempel och betet har blivit blött. Så istället så använder jag min egen lilla taktik, vilket är att jag tar en shallowskruv och så försöker jag sätta den här shallowskruven på tvären i betet nere här i krokböjen. Så på det här betet tar jag shallowskruven som jag klippt av, så den är extra kort. Jag skruvar in den i jiggkroppen och så försöker jag hamna så nära krokböjen som möjligt. Nu ska vi känna. Jag är inte riktigt där än. Snart ska vi se. Nu tror jag att jag är på rätt sida om kroken. Ska vi se. Så. Och så brukar jag ta en tång på slutet. För det är lite trögt där. Verkligen dra in den här shallowskruven. Och nu har jag fått en shallowskruv som sitter på tvären i mitt bete. Och som håller i den här kroken i jiggkroppen. Och det här tycker jag är ett väldigt smidigt sätt att fästa jiggskallarna i alla sorts jiggkroppar. För med det här sättet, om jag vill byta vikt ute på sjön och sätta på en 20 gram helt plötsligt till exempel, då behöver jag inte hålla på och kladda med något lim. Och det är också så att när jag har limmat in en jiggskalle en gång i en jiggkropp, då går det inte att ta ur den utan att ta med sig väldigt mycket gummi. Och då förstörs jiggen. Men på det här sättet så förstör man jiggen knappt alls. Och det är mycket smidigare och enklare. Så här apterar jag alltså jiggskallen. Och sen min 3-0 ABU Garcia svartsonkerstinger. Jag är helt enkelt så att jag bara sätter ugglan över jiggskallens uggla. Och jag trycker in första spiken här under ögonen på McPiken. Och sen tar jag väldigt nätt och sätter in kroken. Och gör likadant med den bakre kroken på stingen. Och sen är det här betet redo att fiskas.
AB Garcia Svartzonka Mac Hybrid är ett riktigt favoritbete för mig som nu har kommit i en uppdaterad variant. Det här är ett bete som gång på gång visar att det levererar riktigt grov gädda och också har förmågan att väcka de allra trögaste gäddorna till liv och få dem att ta betet när man tror att det egentligen är omöjligt att få en fisk. Och jag tror att styrkan i hybriden, det ligger i att det här betet är så pass irrationellt. När hybriden simmar fram genom vattnet så ser det verkligen flyende och skadat ut. Det sticker lite hit, det sticker lite dit och det finns egentligen, skulle jag säga, inget annat bete på hela marknaden som påminner om hybriden. När jag fiskar grov gädda så är det framförallt den stora varianten som jag gillar. Jag gillar att betena är stora när man ska fånga stora gäddor. För stora bytesfiskar, det är precis vad majoriteten av stora gäddor äter. Och främst så brukar jag fiska hybriden med den här paddelskärten. Jag använder i princip uteslutande den skärten som följer med i paketet. Jag tycker den har väldigt fin färgsättning, passar till kropparna och ger också betet ett väldigt bra rörelsemönster. Men jag använder även curlsvansen och det som jag tycker är roligt med curlsvansen är att förutom att det här blir som ett tailbete som man långsamt kan spinna hem så är även det här betet ett jerkbait. Slår man hem Mac-hybriden med curlsvansen när man har fäst det i främre öglan så går det att få det här betet att dansa sida till sida väldigt fint, vilket gäddorna kan verkligen tycka om ibland. Men min huvudsakliga taktik som jag använder med den stora hybriden, det är vi fiskar i varmt vatten med paddelskärten. Där jag fiskar både i övre ugglan och jag fiskar i nedre ugglan. Och jag fiskar det här betet ofta väldigt snabbt och väldigt hårt. Och triggar en reaktion från gäddan. Det här ser verkligen ut som en skadad flyende betesfisk som sticker hit och dit. Och genom att göra täta spinnstopp så skapar man den här öppningen som gäddan tar för att attackera bytet. Och det visar sig gång på gång att det här är verkligen ett bete som levererar stort. När jag fiskar hybriden då tycker jag att det är väldigt viktigt att jag har ett lite längre, väldigt styvt spö och att jag har multirulle och flätlina. Och det här, det beror på att jag fiskar hybriden som sagt väldigt hetsigt. Jag tycker om att knycka den, både med spöt, ibland knycker jag bara med rullen. Men ofta så knycker jag samtidigt. Jag knycker med spöt och rullen samtidigt. Och det är då jag får det här rörelsemönstret hos hybriden. Att det sticker sida till sida till sida. Och sen så gör jag plötsligt ett spinnstopp. Och sen spinner jag hem den lite till. Knyck, knyck, knyck. Och bara pausen. Och det är egentligen så här jag oftast fiskar hybriden. Väldigt, väldigt ryckigt och aggressivt. För det är det som generellt sett under ett år fungerar bäst för mig med det här betet. Verkligen fånga gäddans uppmärksamhet, få igång jaktinstinkten på gäddan och sen ge gäddan en öppning att ta bytet genom spinnstopp. Återkommande spinnstopp rätt genom hela kastet. Men är fisket trögt eller att gäddan är riktigt svår så det blir ganska uttröttande att stå och knycka en hel dag. Och givetvis så fiskar det här betet ibland också lite lugnare, bara monoton invevning, spinnstopp och veva på. Men jag skulle säga att majoriteten av fiskarna, de kommer när jag fiskar det här betet aggressivare. Och den här aggressiva tekniken, det är någonting som jag i princip endast använder med paddelskärten. Och nu ska jag visa hur jag fiskar med curlsvans. Med curlsvans, då blir den stora hybriden lite sävligare. Och jag tycker om att fiska den framförallt genom att bara ta hem den långsamt, göra spinnstopp, ta hem den, ja, i långsamma etapper med periodvisa spinnstopp. Är det grunt fiskar den i en främre ugglan. Är det lite djupare fiskar den i en övre ugglan. Men någonting som jag verkligen tycker om att fiska när jag har curlsvansen på, både kallt som varmt vatten, det är att fästa betet i den främre ugglan men att rycka hem det ganska kraftigt. För då börjar det här betet nämligen att simma side to side som ett jerkbait. Och samtidigt fladdra med stjärten. Och jag fiskar ofta med mina lite längre, stivare spön. Och ja, knycker hem det så här liksom. Då får jag den här rytmiska rörelsen på betet när det
gå sida till sida. Och jag fiskar som egentligen som vilket jerkbait som helst. Kanske 2-3 knyck, en paus, 2-3 knyck, en paus. Och ofta så kommer ju hugget då i pauserna. Och det är roligt för att det är saker som det här som gör att den stora hybriden är så bra. Den är väldigt mångsidig och experimenterar man med den så kan man verkligen hitta många olika sätt att fiska det här betet på. Ett tredje bete som har blivit en riktig favorit för mig, det är den här, Beast Twin Tail. Det som jag tycker om med det här betet är att det har en stor profil underifrån och det har de här dubbla förföriskt fladdrande svansarna. Och det som är så bra med det här betet är att det går att fiska riktigt sakta men att man samtidigt har jättemycket liv och rörelse. Och det här betet, det tycker jag om att fiska framförallt i kallare vatten eller när gäddan verkligen är supertrög. Den har verkligen borrat in sin sjögräsboll och man tror att ja, det kanske står fisk på ett gräsflak. Men det krävs verkligen någonting extra för att trigga dem. Då tycker jag att till exempel en sån här Beast Twin Tail som man fiskar med till exempel shallowskruv i nosen är bland det bästa man kan använda. Och det som jag gillar med det här betet är att, som jag säger, använder man till exempel en stingerkrok till där. Jag använder oftast enbart en trekrok till det här betet. En lite större trekrok som jag sätter längre bak. Så går betet att fiska väldigt långsamt. Och gäddor är ju ändå så, verkar det som, att de lär sig det som man kastar på dem. Och på marknaden idag så finns det inte så många såna här twin tail beten. Och jag tror att det är lite av hemligheten till varför just det här betet verkar kunna locka upp de allra trögaste fiskarna ibland. För det är nämligen så att alla fiskar har inte sett den. Beast Twin Tail, det är inget bete som man ska stressa hem. Det här betet, det rör sig vid minsta lilla pill. Och oavsett om jag fiskar som nu med shallowskruv eller när jag fiskar med jiggskalle så fiskar jag ofta hem det väldigt, väldigt långsamt. För de här svansarna, de är så finkänsliga. Så de börjar vibrera och dansa bara man liksom börjar ta hem betet. Och bäst tycker jag om faktiskt att fiska det här betet med just shallowskruv och bara fiska hem långsamt, långsamt, långsamt. Och göra korta små spinstopp, varva med lite längre spinstopp. Kanske ibland göra ett litet knyck på veven. Och ofta de här tröga gäddorna, de kommer ju upp och tittar på det här betet och liksom kan hänga efter. Och till slut liksom, när det blir spinstopp på spinstopp och det kanske blir någon litet hopp på betet så verkar de som att de bara helt plötsligt bara attackerar dem innan de själva ens vet det. Och det här är verkligen ett utmärkt alternativ när man fiskar på riktigt trög fisk eller kallt vatten. Och ännu en sak som är väldigt bra med det här draget är att eftersom det är helt platt med sina dubbla svansar så blir det som fallskärmar i vattnet. Vilket gör att det här betet går att fiska väldigt, väldigt grunt och samtidigt långsamt. Det sjunker inte ner just eftersom svansarna håller uppe. Och det tycker jag är väldigt bra när man fiskar det här vinterfisket kanske på grunt vatten och i vegetation. För det krävs verkligen att man har beten som har lite liv och rörelse men som man verkligen kan hålla nere tempot med. Och då är Beast Twin Tail alldeles perfekt. Kommentera gärna med vilka dina tre storgäddfavoriter är från AB Garcia. Lajka gärna klippet och dela det. Av er som är med så har ni chansen att vinna Beast Twin Tail, Mac Hybrid och 25 cm Mac Pike. Skitfiske på er!